Hej och välkomna till ett livesänt samtal om covid-19. Idag ska vi prata om vaccin. Med 9 miljoner fall över hela världen så är det tydligt att det kommer krävas ett vaccin för att få stopp på den här pandemin. Och det pågår ett intensivt arbete för att så snabbt som möjligt ta fram ett vaccin som är säkert och verkningsfullt. Vi ska idag prata om det arbetet och också om hur vi kan se till att ett vaccin blir tillgängligt för alla och att det fördelas jämlikt och solidariskt mellan världens länder. Jag har med mig här idag Ann Lindstrand som är enhetschef på Världshälsoorganisationen WHO:s vaccinationsprogram och Ann är med oss från Genève. Här i studion har vi Anna Blideman som är medicinsk rådgivare på Svenska Läkare Utan Gränser. Hej. Och Hanna Broberg som är projektkoordinator och har jobbat med logistiken kring Läkare Utan Gränsers vaccinationsinsatser i fält. Jag heter Karin Ekholm och jag är kommunikatör på Läkare Utan Gränser. Det här är alltså ett livesänt samtal, så ni som tittar får jättegärna skicka in era frågor till panelen via Facebook eller YouTube eller var ni tittar. Vi ska göra vårt bästa för att besvara dem, men jag ber om lite överseende ifall vi inte hinner med alla. Vi ska hålla på i ungefär 45 minuter. Det finns mycket intressant att prata om vad gäller vaccin mot covid-19.
Och jag tänkte börja med att ställa den första frågan till dig, Ann. Du jobbar ju just nu med att hjälpa länder och göra dem redo för att vaccinera mot covid-19 när väl ett vaccin finns tillgängligt. Så kan du berätta lite om vad status är just nu för de olika kandidater som finns och studier som pågår globalt för att ta fram ett vaccin? Tack Karin. Det är en rasande fart som de här vaccinerna utvecklas och ett globalt samarbete för att göra detta så säkert och snabbt som det bara går. Så att det är en rekordnummer av antal nya vaccinkandidater som finns i pipeline. Det räknas upp till ungefär 250 olika kliniska eller vacciner som är under utveckling. Men av dem så är det bara 12 som är i, så att säga, kliniskt senare utveckling. Och kanske 2 eller 3 som är mest lovande kandidater. Vad vi tror och hoppas på att vi inom 2 till 6 månader kommer att kunna få svar på om de här blir lovande kandidater för att sättas i produktion och jämlik fördelning som du pratade om. Ja, för den brännande frågan som väl alla ställer sig är ju när kommer det finnas ett vaccin? Det ska ju forskas fram och testas och sen ska det produceras. Vad är din gissning på när vi skulle kunna börja vaccinera? Alltså de första, när man tittar på vad man hoppas på och om allting går bra i de kliniska prövningar som nu pågår, så kan det nog finnas vaccin redan slutet av 2020. Och om dessutom det globala samarbetet och produktionen kommer igång med, så räknar man med nu att mellan 2-3 miljarder doser ska kunna finnas tillgängligt innan slutet av 2021. Det vill säga det kommer vara en gradvis ökning av tillgängligheten, desto viktigare att det sker en jämlik fördelning till de grupper som behöver det mest. Läkare utan gränser har ju länge arbetat för att för allas rätt till livräddande läkemedel, och vi har en kampanj som heter Access-kampanjen som startades 1999 med prispengarna från Nobels fredspris. Jag tänkte fråga dig, Anna, som ju jobbar lite med det här. Vad gäller just tillgänglighet till ett covid-19-vaccin? Vad ser Läkare utan gränser som de största orosmomenten just nu för att det inte ska bli den här solidariska, jämlika fördelningen mellan länder? Ja, det är väl just att det är pengar och inte behov som kommer styra. Att länder kommer bunkra eller förhandspaxa vaccin. Och att prissättningen, att läkemedelsföretagen inte kommer vara transparenta i den här processen när man prissätter vaccinet. Att det kommer vara svårt att följa upp om prissättningen är rimlig jämfört med produktionskostnaden. Och såklart då att priset som man kommer landa på var för högt, så att det helt enkelt inte kommer vara möjligt för alla att köpa in det. Sen så ser vi också en oro över att låg- och medelinkomstländer inte skulle vara tillräckligt delaktiga i alla processer, så att deras behov inte kommer att tillgodoses. Och sen såklart, som Ann var lite inne på, kvantiteten sen, liksom hur mycket vaccin får vi? Vi kanske inte kommer få tillräckligt mycket vaccin från början direkt som räcker till alla. Och hur kommer då den där striden om vaccinet ser ut och vilka grupper kommer då prioriteras? Kommer man då att hålla fast vid en jämlik och solidarisk fördelning? Några sådana orosmoment finns alltså. Du Hanna, som har jobbat med att faktiskt få ut vaccin till de som behöver det i ganska svåra omständigheter, isolerade, fattiga områden. Vad skulle du säga är de logistiska utmaningarna med det, till exempel i Centralafrikanska republiken? Mm. Hur går det till? Kan du beskriva hur man får ut vaccin till?
Ja, det är ju en enorm logistisk övning som kräver minutiös planering och detaljplanering innan man sätter igång, så att man verkligen har tänkt igenom allting. För eftersom vaccin är känsliga mot både, de får inte bli för kalla och de får inte bli för varma, så måste man ju kunna säkerställa en kylkedja så att vaccinet hålls kallt från det att man, eller hela vägen tills det injiceras i armen. Och är man då på platser där det inte finns, där det är svårt med elektricitet, som till exempel nu senast jag var i Centralafrikanska republiken, så var vi på ett ställe där vi hade en bas och där fanns det ingen elektricitet i den byn, så att då måste man ju driva med generatorer och solceller. Och sen när du åker ut på vaccinationsplatserna, så då packar du om vaccinet i mindre kylförvaringar som du då tar med dig ut på plats. Och så kanske du är på ett ställe i 3-4 dagar och vaccinerar, så då måste du räkna ut att du kan hålla det här kylt i så många dagar utan med väldigt begränsad tillgång till elektricitet. Mm. Så det är den logistiska utmaningen i det hela. Sen så måste du lägga på allt annat som kommer kring det, att du kanske är i ett konfliktområde där det pågår strider, så att det kanske säkerhetsmässigt är svårt att nå ut och du måste förhandla tillträde och så vidare. Och när du väl kommer fram och är på plats, så måste du se till att människor känner till att vi kommer, att vi är där och ska vaccinera, så att de kommer. Och då finns det ju massa kring det, att människor inte har tid för de måste bruka sitt land, eller kanske rädslor för att bli vaccinerade och så vidare. Så att det är verkligen en rad olika utmaningar som man måste ha tänkt igenom från början, innan man sätter igång. Mm. Och när man utvecklar vaccin. Ja, precis. Mm. Och det är ju någonting som ju vi har också försökt påverka, alltså som organisation, att få fram vaccin som inte är temperaturkänsliga. Mm, just det. Anne, det är en fråga till dig. De här olika faktorerna som påverkar hur tillgängligt ett vaccin är, alltså temperaturkänsligheten, huruvida man måste ta en eller två doser. I det här väldigt uppsnabbade utvecklingsarbetet, tar man hänsyn till det? Mm, absolut. WHO gör ju, när det gäller att ta fram utveckling av nya vacciner, en sorts profilering, alltså krav på de vacciner som ska tas fram. En signal till producenter och forskare om vad som krävs, vad som är viktigt när det gäller en profil, hur vaccinet är. Antingen, som du säger, om det är en dos, vilket är ju att föredra om det går. Att man inte har en hopplös kylkedja som är liksom minus 80 grader. Och i de ställena som Hanna pratar om nu är det ju oerhört svårt. Det måste kunna fungera i liksom alla länders olika kylkedjeprodukter, liksom vägar. Mm. Också att vissa av de vacciner som utvecklas just nu kanske inte har den registreringsplattform, alltså sättet att leverera på det är inte testat tillräckligt för att, och det måste göras under tiden som det nu utvecklas. Så att, och sen också en annan väg när det gäller själva den kliniska utvecklingen av profilen på vaccinet, så kanske man önskar sig att det skulle vara ett som är väldigt effektivt. Om det nu är grupper som äldre över 65 år, så brukar de inte ha samma anslag eller effekt av vacciner på grund av att man är lite äldre och immunsvaret inte svarar precis på samma sätt. Så att ju äldre man är kan man ha en sämre anslag, och då behöver man ett vaccin som till exempel har en, det vi kallar adjuvans, det vill säga en hjälpämne som gör att man triggar igång ett starkare immunsvar för att verkligen kunna skydda de äldre som behöver det. Just det, för covid-19 slår ju också, har ju slagit hårt mot just äldre. Så vad man gör nu är att man har alltså en grupp som tittar på vilken profil som ett vaccin bör ha. Mm. Och då är det vaccin karaktäristika på olika sätt, och det ingår också leveransen av vaccinet och hur lätt det ska kunna vara att använda detta i grupper som verkligen behöver det. Mm. Och vad gäller den här oron då som Läkare utan gränser har, men säkert många andra, att ett framtida vaccin mot covid-19 först och främst kommer komma människor i den rika världen till del.
Vad pågår det för arbete, för samarbeten eller insatser för att säkerställa att det faktiskt når där dit till de människor som har störst behov? Och vad gör WHO där? Alltså det är en otrolig intensivt arbete. Hela WHO har liksom ställt om till COVID response och att se till att det här vaccinet kom fram för att stoppa pandemin. Det är ett enormt globalt koordineringsarbete som bland annat WHO samarbetar med. Så CEPI, den organisationen som jobbar och tar hand framförallt om vaccinutvecklingen, koordinerar den hjälpen som behövs för att ta fram ett vaccin snabbt. Samarbetar med WHO som jobbar med etiska allokeringsmekanismer och policy när det gäller vem som ska få och inte få, hur man ska först prioritera grupper som är svagast. Det är WHOs arbete. Och sen har Gavi tagit på sig när det gäller att arbeta med producenter för produktion, upphandling och framförallt sen delivery, alltså implementering av vaccinet. Men alla vi organisationer, man ska säga, samarbetar inte bara de här tre, utan det är ett väldigt stort nätverk av forskare, privata och offentliga institutioner som samarbetar för att göra det här så snabbt som möjligt i parallella spår. Mm. Så man jobbar liksom med forskningen samtidigt som vi tittar på hur ska det här levereras, samtidigt som vi tittar på hur ska det här allokeras och koordineringen mellan de här olika scenarierna som vi nu kan titta oss framåt måste vara väldigt tight för att det här ska gå så fort som möjligt för att få tillgång till vaccinet och stoppa pandemin. Mm. Du nämnde ju Gavi här, alltså den globala vaccinalliansen. Anna, om man tänker sig ett land som till exempel Centralafrikanska republiken, som vi läser ju nu nyheter om att länder och grupper av länder säkrar förköpsavtal med stora läkemedelsproducenter som arbetar med vaccinkandidater. Om man tänker sig Centralafrikanska republiken, hur kan ett låginkomstland som det är med en liten sjukvårdsbudget klara sig i den konkurrensen? Nej, men det är ju såklart svårt för ett land som Centralafrikanska republiken, som du säger, som har en väldigt liten budget och som inte alls har samma möjlighet att gå in med de här enorma investeringarna och förhandsboka eller förhandsköpa som vi ser andra initiativ till. Men därför så samarbetar ju de då med Gavi, Globala vaccinalliansen, som Ann nämnde. Och Gavi är ju då en organisation som stöttar 58 länder, låginkomstländer, med just att prisförhandla och se till att säkra tillgången till vaccin. Så när Gavi gör det här så får ju de såklart en enorm möjlighet att förhandla, eftersom de förhandlar för så många länder och människor samtidigt. Och då är det klart att de har en helt annan, de har en stor möjlighet att liksom kunna förhandla ner priset. Och det gör ju de oftast väldigt bra. Man ser ju väldigt bra resultat att de kan få ner priserna ofta. Sen så finns det exempel på när Gavi kanske har lyckats lite sämre, som till exempel med pneumokockvaccinet, som man inte då kanske har lyckats förhandla ner priset lika mycket, och där man också såg att man inte kunde säkra tillgången tillräckligt. Så där kan man väl se att det finns lärdomar att dra från det nu när vi har det här jätteviktiga arbetet framför oss med att få fram ett vaccin till covid-19. Mm. Och hur... Mm? Nu har tagit på sig ett större globalt ansvar, inte bara i Gavi-länder, det vill säga de låginkomstländerna, men även i nedre medelinkomstländer och andra. Det vill säga de planerar för 77 länder där man då ska kunna finansiera både upphandling och även implementeringskostnaden när man ger de här vaccinerna med en viss summa per vaccindos.
till 77 länder. Så de har utökat sitt, så att säga, mandat, eller om man ska säga, i detta. Och dessutom tagit på sig en mer global... De har satt upp något som heter COVAX Facility, som är en global mekanism för att upphandla och fördela vacciner på så fördelaktigt, precis som du säger, pris som möjligt. Och då hoppas vi att så många som möjligt, även höginkomstländer, även EU som nu funderar på andra alternativ, även de som producerar vaccinet, USA och andra, faktiskt ska gå med i den här globala mekanismen så att alla doser fördelas på ett jämlikt sätt. Mm. Det får vi verkligen hoppas. Anna, vad är Läkare utan gränsers roll i allt det här som en ideell organisation, en medicinsk humanitär organisation? Om man ser till WHO, till Gavi, till länders regeringar. Vad gör vi i den här processen? Ja, men som du nämnde förut så har vi ju 20 års erfarenhet av att bedriva påverkansarbete kring det som vi kallar vår accesskampanj, som ju handlar om att alla ska få tillgång till livräddande läkemedel. Men sen så har vi också 50 års arbete av att jobba i fältet med till exempel epidemier. Så att vår roll i det här är ju mycket att bedriva påverkansarbete, att följa policies, prissättningar och även liksom slutprodukten som vi pratade om förut här, alltså att den blir anpassad, så bra anpassad som möjligt till sådana kontexter där vi jobbar i, där det kanske är svårt med kylkedja och det kanske är svårt att vaccinera med flera doser och sådär. Och som sagt, och så finns ju vi på plats oftast i runt 70 länder, så att vi är ju liksom också en röst från fältet, så vi ser ju vad för behov som det finns. Mm. Så vi följer ju frågan noga. Precis. Ofta när vi pratar just om det här, de här budskapen om tillgänglighet till läkemedel och inklusive vaccin och hur systemet ser ut idag för forskning och utveckling av läkemedel, så får vi ju, då riktar vi kritik mot viss kritik mot läkemedelsbolagen. Mm. Och då får vi också ofta motfrågan eller frågan från andra, men de gör väl stora investeringar, måste de inte få återbäring på dem? Och det är ju såklart att de har en väldigt viktig funktion, men vad svarar vi på den frågan? Ja, nej, men det är ju en superintressant fråga. Och vår kritik är ju främst att vinstdriven läkemedelsforskning ofta resulterar i orimligt höga priser. Och att det oftast är brist på transparens. Alltså det är oftast väldigt svårt att följa det här, som vi var inne på lite grann tidigare. Att följa upp och se om priset som sätts faktiskt är rimligt i jämförelse med produktionskostnaden. Så det är väl vår största kritik. Och... när då, det säger sig självt då att om det här resulterar i väldigt höga priser på läkemedel, så kommer det ju finnas väldigt många människor och länder som inte har råd att köpa in livräddande läkemedel. Och sen så ska man ju också tänka på att mycket läkemedelsforskning är ju också finansierad av skattemedel till stor del. Och ofta så kan ju det vara då så att den är finansierad till viss del av skattemedel, och sen så är det ändå det privata företaget sen i slutändan som säljer det här, distribuerar läkemedlet och som får vinsten. Och då när man som patient då får tillgång till det här läkemedlet, så har man ju på sätt och vis betalat dubbelt. Man har ju både betalat med att finansiera forskningen med skattemedel, och sen så betalar man när man också får tillgång till själva läkemedlet. Och sen så brukar vi också påtala det här med patenten, att patenten ibland är orimligt långa. Patent kan ju vara upp till 20 år, och under den här tiden så finns det ju då inga möjligheter för andra företag att producera kopior som då skulle kunna leda till ett billigare läkemedel. Så det är också någonting som vi tycker man bör se över. Och om jag får flika in där, det är ju dels då att liksom vinstdrivande att forska fram läkemedel som det finns en marknad för. Och det resulterar ju i, till exempel, jag jobbade i projekt i Kongo för ett par år sedan med sömnsjuka, som ju är en sån sjukdom som nästan uteslutande då drabbar fattiga människor i på den afrikanska kontinenten. Så det finns inget initiativ överhuvudtaget från läkemedelsbolagen att forska fram någonting, vilket gjorde att vi fick använda läkemedel som var
alltså inte gamla i form av utgångsdatum, men de togs fram för väldigt länge sedan. Föråldrades, precis. Tack. Och med resultat att det var ganska svåra biverkningar och liksom... Och då är det det bästa vi har att erbjuda. Och samtidigt så är det såklart, känns hemskt för en medicinsk organisation att inte kunna erbjuda en bättre behandling. Mm. Just för att den överhuvudtaget inte finns. För att det finns ingen som bryr sig om den här sjukdomen och människorna som drabbas av den. Precis. Ann, hur ser det ut nu med tanke på att det här är ju en pandemi, så här finns det ju... Här finns det ju resurser, här bryr sig ju alla jämfört med sömnsjuka eller tidigare ebola när det liksom inte forskas tillräckligt och man inte tar fram nya läkemedel för det drabbar en resurssvag grupp. Nu har vi ju en helt annat läge. Hur är den här forskningen framförallt finansierad, var sker den? Och en följdfråga, vem ska sen producera allt vaccin som vi kommer behöva? Det här är ett samarbete mellan privata sektorn och den offentliga, ganska så tydligt att alla går in och hjälper till. Mm. Vaccinerna tas fram, många av dem utvecklas och går in i det som kallas en solidarity trial, så att de gör randomiserade kliniska studier på många, många ställen i hela världen samtidigt. Med samma protokoll så att man ska kunna jämföra olika vaccinkandidater mot placebo och göra en snabbast möjlig utveckling för att se att vaccinerna är effektiva och säkra. Så här är det, man kan säga att det är ett samarbete mellan det privata och det offentliga på en sällan skådad skala faktiskt. Och regeringar stöttar och hjälper till. Forskningsuniversitetsstudier och också industrin som tillsammans försöker få det här att fungera så bra som möjligt. Mm. Är det här liksom, kan det här vara ett framtida sätt att ta fram läkemedel? Alltså att man går lite ifrån det vinstdrivna systemet som vi har mycket idag på läkemedelsmarknaden, tror du? Det vore kanske att önska, så som Hanna säger, det finns ju läkemedel och vacciner som finns väldigt lite intresse om det inte har en stor marknad eller vinstintresse liksom från industrin. Men det finns ju sådana initiativ på gång på olika ställen. Unit Aid till exempel inom behandling och CEPI som är den här organisationen som just stöttar framtagandet av produkter som kan hjälpa länder och mindre sjukdomsgrupper, men desto viktigare där det kanske inte finns just en marknad för i den privata sektorn för intresse för att ta fram de här vaccinerna. Och det är då inte bara det här vaccinet utan många andra sjukdomar som det kanske finns en mindre marknad, och investeringen som då industrin gör är ju som sagt väldigt hög i forskningsintresse, vad de investerar. Och inte minst ska man komma ihåg, det som kostar mycket också är investeringen i fabriker för att producera vaccinerna. Och här sker också ett samarbete där man investerar i förväg så att säga. Annars brukar man vänta med att veta att man har ett säkert och effektivt vaccin. Och sen börjar man fundera på produktionen. Mm. Här sker detta parallellt. Och då investeras det av offentliga pengar för att ställa om produktionen eller bygga nya fabriker som är då säkra, kvalitetssäkrade för att kunna producera vaccinerna i parallellt med att vaccinerna tas fram i klinisk forskning. Och det är ju exceptionell risktagande kan man säga från alla oss. Eftersom oftast är det bara en liten del av de kandidater som går in i klinisk prövning som faktiskt klarar sig hela vägen till att bli en viabel produkt liksom, som kan fungera. Så att det är ett högt riskspel som vi alla spelar, men jag tror inte vi har något alternativ. Nej, det är ju en aldrig tidigare levd situation vi har ju nu. Så att, Får jag flika in där också? Mm. Nej, jag bara tänkte, eftersom vi pratade om olika typer av system, och att det finns ju också det här Drugs for Neglected Diseases initiativ som då bland annat Läkare utan gränser och WHO har varit med och startat. Och då så jobbar man ju med att forska fram och
utveckla och distribuera läkemedel för försummade sjukdomar då, och som ska vara då till ett överkomligt pris, användarvänliga, och det här är icke vinstdrivet. Så att det finns ju också olika alternativ om man vill. Jag ska påminna för er som kanske har kommit in under tiden vi har pratat här. Det här är alltså Läkare utan gränser och Världshälsoorganisationen som pratar om ett framtida vaccin mot covid-19. Och vi har Ann Lindstrand med oss från Genève som jobbar för WHO, och Anna Blideman från Läkare utan gränser, och Hanna Broberg som också jobbar för Läkare utan gränser. Och ni får gärna ställa era frågor till den här eminenta panelen. Vi har ju pratat lite om att det här är ju så här snabbt har det aldrig gått. Så här mycket forskning har aldrig skett samtidigt, och mycket samarbete görs också nu för att få fram ett vaccin mot covid-19. Och då har vi fått frågan tidigare här, hur säkert kan det här vaccinet bli nu när man har, liksom, har den här uppdrivna takten i utvecklingsarbetet? Vad säger du, Ann? Kommer det vara säkert, det här vaccinet som kommer fram förhoppningsvis i slutet av det här året? Ja, man bör veta att alla de kliniska prövningar som sker nu sker enligt, så att säga, standard för hur vacciner bör utvecklas och bevisas vara både säkra och effektiva. Så det är inga snabbvägar för att definiera om de här är säkra eller ej. De följer vanlig vaccinutveckling, fas 1, 2, 3, och sen så efter registrering fas 4. Det kommer att vara en väldigt noggrann säkerhetsuppföljning. Just nu de vaccinkandidater som då har gått in i, så att säga, fas 3, då testas de ju på tiotusentals personer. Och man kan i de allra vanligaste fallen upptäcka risker eller safety signals, som säger, och under de här med så många deltagare. Men för att vara säkra, det är jätteviktigt att när väl vaccinet finns tillgängligt, att alla länder och väldigt tidigt är säkra på att man har en övervakningssystem på säkerhetssignaler på de vaccin som används i hela världen, så att, och sen ett samarbete där man plockar upp tidiga signaler väldigt snabbt för att utreda om det är en riktig signal och eventuellt ta åtgärder om det skulle visa sig vara någon signal. Så att det är klart att om det är en väldigt, väldigt ovanlig säkerhetsrisk så kan den upptäckas senare när man kommer på en skala av miljoner, miljarder. Men de flesta och vanliga och stora biverkningar ska man ha testat och kollat genom de kliniska prövningarna. Länkat till det här så tänkte jag fråga lite. WHO listade ju för första gången förra året vaccinmotstånd som ett av de 10 största hoten mot den globala folkhälsan. Känner du en oro inför våra möjligheter att få bukt med det nya coronaviruset med tanke på ett växande motstånd mot att vaccinera sig, eller en skepticism mot vaccin? Alltså så här, jag... inte säkert. Alltså information eller missinformation, dålig information om vacciner finns och sprids i, inte minst i sociala medier, men på en ganska liten skala. De allra flesta litar på vacciner och forskningen och vetenskapen och tar och accepterar vacciner. Det jag tycker är viktigt är att man har en god kommunikation så att folk känner sig trygga och förstår hur de här vaccinerna har utvecklats. Och de fördelar och eventuella biverkningar som kommer att komma med vaccinerna, så att folk tar medvetna beslut. Men det är klart att även om hela världen nu tar fram det här vaccinet, man producerar det liksom på stor skala,
Det kommer ut i kylkedjan till varenda krok i hela världen. Så det sista som gäller handlar ju om att folk litar på det här vaccinet. Så det är jätteviktigt. För att annars kommer hela kalaset och kapsejsa förstås. För att det slutliga handlar ju om att man måste kunna övertyga folk att det här är det bästa för dem och deras barn eller deras äldre eller hälsoarbetare så att vaccinet faktiskt tas. Så att WHO jobbar väldigt mycket med att kommunikation, försöka förklara hur det här vaccinet utvecklas eller vaccinerna utvecklas. Och hur säkerheten absolut respekteras och hur säkerhetssystem ska kunna sättas upp för monitorering av eventuella vaccinbiverkningar efter att det skickas ut. Så att, jag hoppas ju att folk ska lita på det här och göra det, för att annars kommer det inte att fungera att hindra den här pandemin från att fortsätta. Ja. Har du, Hanna, du som har jobbat med i fält med vaccinationsinsatser, hur har det mottagits där du har arbetat, och har det funnits något motstånd mot vacciner? Ja, det har det. Det finns ju alltid överallt, och det handlar ju om att förstå. Det är såklart när det dyker upp en utländsk organisation som kommer på plats och så vidare som säger nu ska vi vaccinera er, ni behöver det här. Och så kanske man själv inte har liksom förstår exakt varför och så vidare. Så där måste man jobba jättemycket med att innan man sätter igång vaccinationen också förbereda och informera. Och vid varenda, liksom, eftersom man vaccinerar flera gånger så behöver man ju skicka ett informationsteam, eller vad man ska kalla det för, utbildningsteam som är runt i byarna och förklarar varför det är bra, varför det behövs, varför vi gör det här och så vidare. Så dels det, och sen som jag nämnde förut också att få folk att komma till de här vaccinationssajterna är en rad olika faktorer. Det kan vara att man känner motstånd mot vaccin, att man inte litar på att det kommer några som helt plötsligt ska göra det här. Det kan vara konflikt, att man inte vågar ta sig till vissa platser för att man inte vill liksom förflytta sig. Och sen sådana enkla saker som att ja, jag måste bruka min mark eller tjäna mina pengar och sådär. Så det finns ju en rad olika hinder för människor att vaccinera sig. Det är ju där rädslor och fördomar är en, men det är ganska mycket större än så. Sen ser vi ju tyvärr på platser också där det pågår väpnade konflikter att parterna kanske använder det här i en del i att liksom säga att ja, men lita inte på dem där, de kommer för att förgifta er. Eller, så att den ryktespridningen tror jag många gånger att man inte tänker på. Att det liksom handlar om att det kan riktas kritik mot oss som organisation på vissa platser för att det gynnar den ena eller den andra stridande parten, att vi inte ska nå ut. Och den är ju oerhört mycket svårare att jobba med och kräver ju också ett enormt arbete i att, liksom, att försöka då förklara vilka vi är, varför vi gör det här, vad våra intressen är, vilket är ju patienten och personen som ska få tillgång till det här och inte. Så att det är ju bra mycket mer komplicerat än vad man kan tro, att det inte alltid är så här vi åker ut i våra bilar och motorcyklar och så är folk jätteglada att vi kommer och så utan det är många hinder och utmaningar som man måste ta sig an. Karin, det viktiga tror jag här är att vi har en oerhört god träning av hälsoarbetarna som gör det här. För att det är just där som i mötet med sjuksköterskorna som ska ge vaccinerna som man verkligen tar det sista beslutet. Och litar man på den personen som ska ge mig vaccinet så kan man också tänka sig att ta vaccinet. Och då gäller det att medarbetarna, alla hälsoarbetare, sjuksköterskor, känner trygghet själva och har en kunskap som de kan dela med alla som ska ta vaccinet. Och det som är en viktig del i det arbetet är ju alla våra anställda från landet där vi jobbar i, våra lokalanställda. Att det är de som gör det här jobbet. Och som till exempel då när vi var i Kar och åker runt i de olika byarna, då vill vi ju så mycket som det går rekrytera informatörer och sådana som
beroende på utbildningsnivå, men som sätter sprutan eller som förbereder vaccinationskorten, så att man, de är från samhället där vi ska vara vaccinerade den dagen. För då är ju det ansikten som resten av byn känner igen. Och de har ju sin tur då kunnat prata med sin familj och sina vänner och så vidare. Så det är ju en del i att... få folk att komma och vilja vaccinera sig. Mm. Mm. Mycket information och utbildning på många olika nivåer kommer krävas. Ja. Ska vi säga någonting om vikten av vaccination också? Det kan vi göra. Eller? Nej, men jag tänkte att det kan vara liksom bra att flika in. Vi jobbar ju jättemycket med vaccination och du har ju ganska nyligen kommit hem från Centralafrikanska republiken och där har vi ju redan i år vaccinerat flera hundratusen människor mot mässling till exempel. Och förra året tror jag så vaccinerade vi 1,5 miljon människor. Så det här är ju en väldigt stor del av vårt arbete. Och det här är ju ett väldigt säkert och effektivt sätt att rädda liv och förhindra sjukdom. Mm. Och just för att man kan samla så många människor. Nu är ju det lite svårare såklart på grund av coronapandemin. Men i vanliga fall så liksom samlar man många människor och man liksom kan vaccinera väldigt många på en gång. Och om man då nu inte kan vaccinera så kan ju det få förödande konsekvenser under ganska lång tid. Mm. Både liksom direkt att man kan få mässling, men det kan ju också handla om man inte får sitt HPV-vaccin så kanske man utvecklar livmoderhalscancer 20 år senare. Så det kan verkligen få väldigt stora konsekvenser om man inte av olika anledningar kan vaccinera. Mm. Mm. Jag har fått en fråga från Eugen. Jag ställer den till dig, Ann. Det vaccin eller vacciner som kommer i framtiden, kommer de vara långverkande eller kommer det vara en säsongsbunden vaccination? Ingen som vet ännu. Det kan vi inte svara på idag faktiskt. Eftersom vi inte vet om de ens är effektiva, de vacciner som är under klinisk utveckling, så kan vi inte heller veta hur lång, alltså durationen av skydd som man kan ha. Så att än så länge vet vi inte det, vi kan inte svara på det. Vad vi hoppas på är ju förstås att det är en gång och sen aldrig mer. Det skulle vara väldigt mycket mer effektivare. Skulle det bli som influensan att man har en kort duration av skyddet, så måste ju de här stora vaccinationskampanjerna sättas igång och göras varje år. Covid-19 är ett virus som, eller en sjukdom som kommer att leva med oss långt framåt. Och det är bara framtiden som kan säga, och forskningen och utvecklingen när vi väl har implementerat det vaccin, som kan säga hur lång durationen är och hur vi sen i framtiden ska kunna använda detta i kampanjer eller i regelrätta vanliga primärhälsovårdsinsatser för att nå dem som vi behöver skydda. Mm. En annan fråga från någon som tittar är det här med mutationer. Virus muterar ju. Hur påverkar det utvecklingen av ett nytt vaccin? Kommer vaccinet, eller viruset, kunna förändras så pass mycket genom mutation att man liksom hamnar efter i utvecklingsarbetet vad gäller ett vaccin, eller hur ser det där ut? Teoretiskt så finns den möjligheten och det är en risk. De allra flesta vacciner utvecklas nu när det gäller att ge skydd mot det så kallade spike protein som finns på ytan av viruset. Och det är klart att då, det gäller ju att då den mutationen sker på plats där det vaccinet är tänkt att fungera, så att säga. Så att, ja visst, teoretiskt finns det en risk. Och det är ju del av forskningen som nu görs också, att man tar hänsyn till detta och försöker hitta på sätt för att göra ett vaccin så långsiktigt effektivt som möjligt. Mm. Och det är bara fortsättningen av forskning som kan säga om det kommer att påverka eller inte. När vi har ett vaccin tillgängligt, finns det några särskilda grupper som bör prioriteras då? Ja, vi tycker ju att sjukvårdsarbetare som jobbar i frontlinjen då med direkt patientkontakt ska absolut prioriteras. Och även självklart riskgrupper, alltså som vi var inne på, äldre människor. Sen så tycker vi också att sårbara grupper från sårbara kontexter också måste prioriteras. Och det kan ju handla om till exempel flyktingar, hemlösa och migranter.
Och anledningen till det är ju att de ofta inte kan ha samma möjligheter som andra kan att just hålla fysisk distans eller tvätta händerna eller isolera sig vid behov. Man kanske också har väldigt dålig till sjukvård generellt och man kanske har andra, jag menar att man har andra sjukdomar sedan tidigare och så. Och plus att om en smittspridning väl skulle ta fart i ett tätbefolkat flyktingläger så blir det förödande. Det skulle ju drabba extremt många människor och det skulle vara jättesvårt att kontrollera. Mm. Så det, mm. Här tror jag Läkare utan gränsers röst behövs mer än någonsin faktiskt. För att de riskgrupper man pratar om nu i allokeringsmekanismer och annat, det är hälsoarbetare. Det är folk över 65 år och det är de som har medicinska riskfaktorer framförallt. Men om Läkare utan gränser vill göra en påverkanskampanj på just att försöka få nå och skydda de värst drabbade, de mest marginaliserade, så tror jag att det skulle vara en väldigt, väldigt viktig röst i påverkan av hur de här doserna kommer att fördelas. Jag håller helt med dig. Bra, det tar vi med oss. Mm. Det kommer vi garanterat att göra och vi pratar ju redan väldigt mycket om de patientgrupper som vi möter i vårt arbete och hur extra sårbara de kan vara vid ett större utbrott. Än så länge har vi klarat oss från större utbrott i flyktingläger, vilket ju vi kan vara tacksamma för. Men ett sådant skulle ju såklart vara förödande med tanke också på bristen på sjukvård för de som blir allvarligt sjuka i covid-19. Vi hade faktiskt fått en fråga innan på Instagram innan vi startade som handlade om läget i Kamerun. Och där har ju du faktiskt varit, ja. Hanna. Inte och jobbat med covid-19, det var ett tag sedan nu, men du känner ju till landet och problematiken där. Hur ser det ut nu med covid-19 i Kamerun? Vad jag vet så är det ett ganska hårt drabbat land i Afrika. Det är det jag har förstått också, att det är faktiskt ett av de länderna i Afrika som är hårdast drabbad. Senaste siffran jag såg var någonstans nästan uppemot 9000, 8000 någonting smittade. Framför allt i kanske runt huvudstaden och de stora städerna, men även i hela landet, så uppe i extremnorr och den sydvästra delen också. Vi förbereder ju precis som på alla andra platser för att kunna möta det och ha patienter för närvarande på några av de covid-center som vi har satt upp på de platser där vi jobbar. Men där har du just den problematiken med konflikter både som påverkar norra delen av landet och framförallt den västra och sydvästra delen. Där det är svårt att komma fram och nå ut till patienter och som redan innan var ju kanske rädda för att ta sig till sjukvård på grund av osäkerheten i området och så vidare. Så det är ju en enorm utmaning. Jag har fortfarande kontakt med lite kollegor nästan på veckovis basis. De verkar ändå förhållandevis trygga och lugna, men de jobbar ju också för oss och får ju information och vet hur det funkar och så. Men ja, det är ett av de hårdare drabbade länderna, absolut. Ja, vi börjar närma oss slutet här. Jag kan väl be er alla om det är någonting ni tycker vi inte har nämnt här som ni tycker är viktigt, som ni vill tillägga. Så har ni chansen nu. Ja, jag skulle gärna vilja tillägga en sak. Och det är... om jag får köra in först. Vi pratar idag om covid-19, vaccin och pandemin och så vidare. Det vi ska komma ihåg är ju att det som du var inne på, Anna, den sekundära effekten av pandemin har ju varit enorm. Miljontals barn som inte får tillgång till vacciner på grund av oro för att man inte kommer till hälsocentraler, på grund av att hälsoarbetare blir omplacerade för att jobba i covid-19 skyddet istället och så vidare. Och oro både från hälsoarbetarna och från föräldrarna
att man inte har skyddsutrustning tillräckligt på alla ställen så att folk kan känna sig trygga att inte bli smittade av covid-19 om man kommer till hälso. Så att vår senaste studie vi gjorde nu är det 89 länder som inkluderade, visar ju att i alla fall 60% av den vanliga hälsovårdsrutinvaccinationerna är påverkade, antingen helt upphörda eller störda i 60% av de länderna som undersöktes. Mm. Och outreach, alltså när man går utanför hälsovårdscentralerna och ser, så som du berättade om Hanna, är till ännu högre grad drabbat. Och detta kommer ju förstås att få konsekvenser. Vi kan nästan räkna med att vi kommer att få stora mässlingsutbrott till exempel på grund av detta. Mm. Och det är ett jättestort fokus för WHO att stötta länderna att sätta igång med vacciner igen och göra vaccinationer säkra. Och att man ser till att skyddsutrustning finns för alla hälsoarbetare så att vaccinationer ska kunna ske på ett säkert sätt. Mm. Om jag får hänga på där så är det väl just det, att fortsätta det arbetet som vi gör alltid, att fortsätta nå ut med det här. Och där från Centralafrikanska republiken till exempel så har vi ju försökt, det pågår ett stort mässlingsutbrott och vi har då försökt att anpassa vårt arbete så att istället för att göra de här, samla massa människor på en plats, så försöker vi hitta mer små positioner eller, så att vi delar upp och har fler team så att man inte behöver samla så mycket platser. Mm. Och det är ju bra, men det ställer ju ännu högre krav på att ha personal och ha resurser och så vidare. Och det är ju en av det som pandemin har fört med sig, att det är, vi får inte in internationell personal som vi kan, som behövs i länderna, eller material och så vidare, för det går inga flyg och så vidare. Så att den logistiska ansträngningen för oss just nu att både upprätthålla reguljära projekt och bemöta den här epidemin är ju enorma. Mm. Och jag vill också flika in med en liten sista sak. Vi var inne på det lite förut, det här med då investeringar nu som görs i läkemedelsföretag och så. Och verkligen vikten av att man, regeringar och initiativ som nu lägger väldigt stora pengar, att man försäkrar sig om innan. Både att man kommer överens om ett pris så att det inte blir en överraskning. För det har vi ju sett att det kan vara väldigt svårt att omförhandla sen. Så att man ser till att man har kommit överens om ett pris som kommer bli överkomligt. Och att man verkligen försäkrar sig om att det här, när det här vaccinet tas fram, så ska det bli tillgängligt för alla. Att det ska ske på solidarisk basis. Så att det inte är några länder som kommer gå först. Mm. Tack! Bra avslutande ord, Anna, tycker jag. Tack så jättemycket, Ann, för att du var med oss. Och Hanna också, tack. Och till er som tittade och ställde frågor, tack för det. Då tror jag vi kan avsluta det här samtalet idag. Så får vi se om vi gör fler samtal om covid-19. Hej då! Tack! Tack alla!